Hej, mitt namn är Afram Melke, gruppledare för Centerpartiet i Järfälla. Som kandidat så toppar jag kommunlistan och står på tredje plats på Centerpartiets Stockholms län riksdagslista. Jag vill främst driva två frågor i riksdagen. Den första handlar om jobben. För att minska arbetslösheten och skapa nya jobb så måste vi se till att småföretagen vågar anställa. Jobben och tillväxten kommer via småföretagen. Den andra frågan handlar ju om utanförskapet. Arbetslösheten och segregationen har ökat i de utsatta områdena. Samtidigt så behöver vi mer arbetskraft. Vi måste snabbare få in de nyanlända in i arbetsmarknaden. Rösta på mig den 19 september. Jag kommer att göra skillnad i Sveriges riksdag.